En mörk höstkväll kom två luffare vandrande på vägen förbi Villa Villekulla där Pippi Långstrump bodde. Luffarna var två ruskiga tjuvar. Blom och Dunder Karlsson hette de. De såg att det lyste i fönstren på Villa Villekulla. Och de bestämde sig för att gå in och fråga hur mycket klockan var. Så kunde de på samma gång se om det fanns någonting att knycka. Pippi hade den kvällen tömt ut alla sina guldpengar på köksgolvet och satt och räknade dem. 75, 76, 77, 78, 79, 70, 71, 72, 73, 77. Usch, jag blir 70 i halsen. Det måste väl i all sin dag finnas några andra nuffror i nuffreriet. Jo visst, nu minns jag. 104, 68, 1000. Det är minsann mycket pengar det. Stig in eller stå kvar, hur ni behagar. Jag krusar ingen. Dörren öppnades och de två luffarna kom in. Gissa om de blev häpna när de såg en liten flicka sitta där alldeles ensam och räkna pengar. Är du ensam hemma? Visst inte. Herr Nilsson är också hemma. Tjuvarna kunde ju inte gärna veta att herr Nilsson var en liten apa som just låg och sov i sin grönmålade docksäng med ett docktäcke om magen. De trodde att herr Nilsson var en stor stark kar. Ja, vi gick bara in för att fråga vad klockan är. Stora starka karar som inte vet vad klockan är. Men vad har ni fått för slags uppfostran egentligen? Klockan är en liten rund manik som säger tick tack, tick tack, tick tack och går aldrig kommit till dörren. Har ni fler frågor så bara kör fram med dem. Luffarna trodde att Pippi var för liten att förstå sig på klockan så de vände utan ett ord och gick ut igen. Väl utkomna gnuggade de händerna av förtjusning. Såg du så mycket pengar? Ja, ibland har man tur. Vänta nu bara tills det blir natt så smyger vi oss in och tar alla pengarna. Vi väntar tills flickungen och denne Nilsson har somnat. Men då smyger vi oss in. De satte sig under en ek i trädgården och väntade. Det regnade och blåste. Det dröjde länge innan det blev mörkt i Villa Villekullas fönster. För Pippi höll på att lära sig dansa sjuttis och hon ville inte gå och lägga sig förrän hon var säker på att hon verkligen kunde. Men till sist blev hon sömnig och skuttade i säng. Hon låg alltid med fötterna på huvudkudden och huvudet nere under täcket. Så ja, fötterna på huvudkudden, det är rätt. Det är så de sover i Guatemala och där sover de sig in i vassen bra så det är lögn att få riv i dem på morgnarna. Godnatt, Pippi. Så gott. Nu ska jag snacka ett tag så jag slipper spilla tid på det sen. När Pippi hade snarkat färdigt kom det någon i dörren. Här inne tycks allting vara tyst och lugnt. Ja, kan ni bara hitta kappsäcken som ungen hade pengarna i så skulle vi bli rika karar. Titta, där ligger hon. Men vad i all sin dar? Hon ligger ju upp och ner. Det var väl en tokig unge. Men... var tror du den där Nilsson ligger någonstans? Herr Nilsson om jag får be. Herr Nilsson ligger i lilla röda docksängen. Vad säger du? Blå! Herr Nilsson är en apa! Ja, vad trodde du han var? En gräsklippningsmaskin? Säg, är inte din pappa och mamma hemma? Nej då, de är borta. Alldeles borta. Hörde min flicka lilla. Ligg inte där under täcket. Kom fram så får vi prata med dig. Nej, jag sover. Vi skulle vilja veta var du har pengarna som du satt och räknade, Jons. Där, i kappsäcken. Jag hoppas du ingenting har emot att vi tar dem, lilla vän. För all del, visst inte. Det var bra det. Nu tar jag dem. Jag hoppas att du inte har något emot att jag tar tillbaks dem, lilla vän. För det gör jag nu. Pippi slet ifrån Blom kappsäcken så lätt som ingenting. Tjuvarna visste inte att hon var starkast i världen. De kastade sig över henne för att ta kappsäcken med alla guldpengarna. Ett sånt slagsmål den blev. Gå henne då! Vänta du bara! Fick i kappsäcken under! Ska jag vänta?
Ja, du själv då? Det här är ingen vanlig flickunge, må du tro. Det är liksom lite egen, jag ser. Och så tog Pippi och kastade upp först under Karlsson. Och sen Blom. På ett skåp där de fick sitta och lugna sig lite. Och nu blev det minsann en annan låt i pipan. Snälla goa fröken, förlåt oss. Vi skämtar ju bara. Gör oss inget illa. Vi är bara två stackars luffare som kom in för att fråga hur mycket klockan var. Ja, vi ville bara veta hur mycket klockan var. Pippi var så snäll och hon förlät genast Blom och Dunder Karlsson och lyfte ner dem från skåpet igen. Men sen kom hon att tänka på en sak. Kan någon av er dansa 70s? 70s? Ja, det kan vi väl båda två. Åh, så roligt. Kan vi inte dansa ett tag? Jag har just lärt mig, förstår ni? Jo, för all del. Det får jag lov, fröken. Oj, där är akkurat som på val. Tack, herr greve. Här dansar Karl.